Hej hej! Här uppe i det kalla Norden pratar vi kanske särskilt ofta om vädret. Detta samtalsämne som man ofta tar till när man inte har så mycket annat att prata om. Kommer det att regna eller kommer solen att visa sig? Ja, många av oss tycker ju verkligen om solen, men visste du att den här livgivande stjärnan faktiskt susar där uppe med hela 800 000 km i timmen? Såna hastigheter. Och att den dessutom också innehåller alla färger som vi känner till idag. Det kanske du inte visste. Det är därför vi ska gå igenom 10 saker som du kanske inte vet om vår fantastiska sol. Och jag tycker att vi sätter igång direkt. Vår sol är ju så att säga i centrum av solsystemet och den tillhör klassen G2V, eller också kallad gul dvärg. Och om man jämför med andra stjärnor där uppe så är gula dvärgar ganska så genomsnittliga till sin storlek. Så om vi har en storleksskala skulle alltså solen vara ganska så mycket i mitten. Men vår stjärna, den lyser faktiskt klarare eller starkare än 85% av alla stjärnorna där uppe. Och den har levt ungefär 4,6 miljarder år och är i medelåldern. Det innebär alltså att den är ungefär halvvägs genom sitt liv som gul dvärg. Gul dvärg är alltså bara ett typ av stadium som den har i sitt liv. Den kommer alltså inte för alltid att vara en gul dvärg. Solen är ju väldigt, väldigt stor. Och det är faktiskt det största objektet i närheten av våran jord. Och det kan vara ganska svårt att få en uppskattning av ja, hur stor är den eller en förståelse. Men jag ska faktiskt försöka. Tänk här att ni har solen och att den skulle vara ihålig, lite som en ballong med luft. Då skulle vi behöva hela 960 000 jordklot för att kunna fylla ut hela den här volymen. Man kan också tänka sig att vi tar jorden, plattar ut den och att vi då skulle behöva 11 990 stycken jordar för att täcka solens hela yta. Några av er har helt säkert upplevt solförmörkelse någon gång. Detta fantastiska fenomen där man gärna vill fånga på bild och därför springer in och hämtar kameran. Och det som händer är ju att det blir mörkare mitt på dagen, nästan lite skymningsljus och att temperaturen även sjunker. Det som då händer är att månen placerar sig emellan solen och jorden. Och på så sätt stoppar allt solljus då när det är totalt solförmörkelse. Stoppar allt ljus som kommer från solen så att det inte når jorden. Och att vi har solförmörkelse överhuvudtaget är en lyckoträff. För det är nämligen så att solen är 400 gånger så stor som månen. Men månen är också exakt 400 gånger så nära jorden jämfört med vad solen faktiskt är. Och det gör att trots att månen är mindre så kan den alltså täcka solens skiva. Men ni som har koll på det här, ni vet kanske att det tar en månad för månen att cirkulera kring jorden ett varv. Och då tänker ni också att ja, men då borde vi ju ha total solförmörkelse betydligt oftare än vad vi har. Att det här beror på att den här omloppsbanan som då månen har kring jorden, och den lutar i förhållande till den omloppsbana som jorden har kring solen. Och därför krävs det ändå lite speciella förhållanden för att vi ska få total solförmörkelse. Den senaste vi hade här i Sverige, det var den 30 juni 1954. Och nu kan man säga att vi inte kommer få den igen förrän år 2126 och sen efter det år 2133. Men man kan uppleva partiell solförmörkelse betydligt oftare. Och det är alltså att månen bara täcker en del av solskivan. Men eftersom solen lyser så himla starkt så är det ganska svårt att se den här partiella solförmörkelsen överhuvudtaget. Men om ni skaffar så kallade solförmörkelseglasögon, ja, då kan ni faktiskt se det här fantastiska fenomenet. Det är inte bara vi och alla andra planeter i solsystemet som har en omloppsbana kring solen. Utan även solen i sig cirkulerar kring centrumet i Vintergatan, ett massivt svart hål. Och hela den här turen runt tar hela 240 miljoner år för solen att genomföra. Och det innebär därför att nu när den har levt 4,6 miljarder år ungefär så har den gjort 18-20 varv. Och så länge vi har existerat, vi människor här på jorden, så har den fullbordat ungefär 0,0008 varv. Som vi alla vet och upplevt så är det ju farligt och nästan omöjligt att kolla direkt på solen. Men hur varm är egentligen solen? Det är ju en bra fråga. Ja, det beror lite på var någonstans vi kollar. Om vi kollar på solens yta så är det ungefär 5500 grader Celsius där.
Det är väldigt varmt, men det är ingenting jämfört med vad det är i den yttre atmosfären av solen, det som kallas kronan. Här har vi ungefär 1-3 miljoner grader Celsius. Dock är detta småpotatis jämfört med vad vi har i centrumet i kärnan. För här sker en kärnfusionsprocess där väte omvandlas till helium. Och här är det jättevarmt, hela ungefär 15 miljoner grader Celsius. Solen har en väldigt hög massa. Och för att göra det så enkelt för mig själv och för er där ute så tänker jag att jag skriver ner hela dess vikt i kilo här på skärmen. Den väger 1989 och sedan 27 stycken nollor efter det. Det innebär att den är hela 332 946 gånger i sin massa jämfört med jorden. Så solen är alltså inte bara centrumet i vårt solsystem. Det är även det objektet som har den största massan. Den har nämligen 99,8% av hela den totala massan som finns i vårt solsystem. Det resterande 0,2%, ja det är faktiskt främst Jupiter som står för denna jättegasplanet som är så att säga den femte planeten i solsystemet. Det här innebär alltså att våran jord bara har en bråkdel av den totala massan som finns i solsystemet. Ett forskarlag vid University of Hawaii lyckades 2012 att mäta skillnaden på diametern av solen mellan ekvatorn och polerna. Och diametern är ungefär 1,4 miljoner kilometer. Och man kunde säga att skillnaden mellan polernas och ekvatorns var bara 10 kilometer. Det är alltså i stort sett ingenting. Skulle vi ta solen och krympa den till storleken av en badboll så skulle den här skillnaden vara lika stor eller tjockt som ett hårstrå. Detta gör därför att solen är en av de perfekta kloten som någonsin har observerats i naturen. När vi ritar solen så brukar vi ju ofta använda oss av en gul färg, eller hur? Och även när vi kollar på solen härifrån jorden så ser vi ju att den är gul. Men det är faktiskt så att det är vår atmosfär, den som är runt vår jord, som stoppar färggivande fotoner ifrån solen. Så ute i rymden skulle istället solen se ut att vara vit. För den har nämligen alla de olika fotoner i alla de färgerna som vi känner till. Och det här kan vi se bland annat i regnbågens alla färger och även när ljus bryter igenom en prisma. Solen lyser starkare för varje år. För som jag sa innan så pågår där en fusionsprocess inne i solen där väte omvandlas till helium. Och i takt med att vi får mer helium så lyser också solen starkare. Ungefär 10% starkare på 1 miljard år. Och det är ju massa energi som finns här. Och det här balanseras upp av att också solen har hög gravitation. Så på så sätt får vi alltså en stabil sol. Men om ungefär 1 miljard år så kommer den att lysa så starkt så att allt vatten på jorden kommer att förångas. Och då kommer även det livet som vi känner till här på jorden att upphöra. När våran sol har uppnått den dubbla åldern än vad den har idag, alltså om ungefär 5 miljarder år, så kommer den ha förbrukat all sitt väte. Och då kommer den istället börja omvandla helium till kol. Och då kommer till sist solen att kollapsa. Det är det som händer på grund av den här väldigt höga gravitationen som jag nämnde innan. Och då kommer den istället att börja expandera. För då slutar den vara en gul dvärg och blir istället en röd jätte. Och när den då blir jättestor, ungefär 250 gånger den storleken som den är idag, så kommer den att sluka både Merkurius och Venus, som är de två planeterna närmast solen. Men det kan också vara så att jorden stryker med. Efter att den har varit en röd jätte i ungefär 100 miljoner år, så kommer den att gå in i sitt slutliga stadie. Den kommer nämligen att då börja dra ihop sig igen. Den kommer att bli en vit dvärg. Och detta är då ett objekt som är extremt, vad ska man säga, kompakt. Den har en massa som är hälften av solens massa idag, men en storlek som inte är större än jordens. Sådär, där fick ni lite information om fantastiska sol. Men visst är det lite skrämmande när man tänker på att den faktiskt sen kommer att gå från att vara gul dvärg till att bli röd jätte och kanske slukar till och med våran jord. Dock ska man ju tänka på det här, att detta är om 5 miljarder år, så det är väldigt långt fram i tiden. Och då finns ju varken du eller jag på den här jorden, så det känns ju ganska skönt. Jag hoppas att ni tyckte om dagens video. Ni får jättegärna gilla videon. Och om ni inte prenumererar på vår kanal ska ni naturligtvis göra det. Prenumerationsknappen har ni där nere. Och ni får också jättegärna ge kommentarer. Annars hoppas jag att ni tar hand om varandra tills vi ses nästa gång. Ha det gött!